Idag är det riktigt varmt här ute. Då måste vi kollegor tänka på ett par saker när vi är ute på våra arbetsplatser när det är så här varmt. Vi måste tänka på att försöka att inte jobba direkt under stekande sol utan i skuggan i den utsträckning det går i alla fall. Sen måste vi också tänka på att ta våra pauser och raster ordentligt. Även om vi kanske måste ta lite flera kortare pauser så är det bra. För i den här värmen så reagerar vi långsammare och vi får sämre omdöme. Vilket kan leda till olyckor som påverkar vår arbetsmiljö negativt. Vi måste också dricka mycket vatten. Och det är faktiskt vår arbetsgivares skyldighet att se till att det finns vatten på våra arbetsplatser på ett eller annat sätt. De ska också förse oss med kläder som är funktionella, trygga, säkra och svala.